Hej och välkomna till Skrivstuga. En kurs i fyra delar som handlar om akademiskt skrivande. Och eh, i den här delen så kommer vi att gå igenom olika moment. Eh, det första handlar om referenshantering och röstseparering. Det är det som jag kommer att gå igenom idag. Eh, I ett framtida tillfälle så kommer det en, en föreläsning om hur man håller en röd tråd och eh, hur man skriver stringent. Därefter vetenskapligt språk. Vad är det som kännetecknar det och hur skriver man vetenskapligt? Och sist men inte minst, revisioner och redigering, det vill säga hur går man från ett utkast till en färdig text som kan publiceras eller skickas in i formen av en hemtenta eller uppsats eller liknande. Så det här är vad vi kommer att gå igenom idag. Hur man använder referenshanterare, hur man gör en korrekt referens i en brödtext, hur man röstseparerar en brödtext. Och med röstseparering så menas eh, att man eh, med olika språkliga tekniker eh, tydligt anger vem det är som säger vad i en text. Ofta när vi hänvisar och refererar i akademiska texter så tar vi ju in olika eh, andra forskningsresultat och andra författarskap i vår egen text och bygger upp vår argumentation på det. Då är det viktigt att hålla isär dem. Och sedan något kort om refererandets etik, varför man ska och bör och i vissa fall verkligen måste göra korrekta referenser i en akademisk text. I den andra delen som kommer lite senare så går vi igenom röd tråd och stringens, det vill säga hur man skriver Eh, olika typer av stycken, inledning, frågeställningar, stycken med övergångar och så vidare. Slutsatser. Eh, men också då hur man eh, delar in stycken i och använder underrubriker. Eh, vi kommer att tala om hur man disponerar ett innehåll eh, och eh, skapar en översiktlig struktur. Och sedan då gå in på lite djupare olika typer av röda trådar. Problemtrådar, kronologiska trådar, röstseparerade trådar. I den tredje tillfället så kommer vi gå igenom vetenskapligt språk, vilket ordval ska man göra? Talspråk, skriftspråk, eh, hur ska man skriva, vilka typer av vetenskapliga jargonger ska man undvika eh, och så vidare. Vi kommer gå igenom tydlighetskriteriet, vilket är ett krav som ställs på nästan all form av akademisk text. Eh, vad det innebär exakthet och precision? Vikten av att definiera. Och sedan då något om stilistik. Vad finns det någonting som kännetecknar den akademiska stilen och vilka risker finns när man går ifrån den? Och sist men inte minst då den fjärde föreläsningen, revisioner och revideringar. Hur man förbättrar en text från utkast till publicerbart manus. Hur man så att säga tar hjälp av andra, det vill säga kollegiegranskning och vilket värde som finns i detta. Att man får andra människor som läser och kommenterar. Och sist men inte minst, att sätta sig in i läsarens perspektiv. Är den text som jag har skrivit begriplig för mina tänkta läsare? Och inom det akademiska skrivandet så finns det ju olika typer av läsare. Från det mest populärvetenskapliga, som ändå innehåller en akademisk argumentation, till det mycket, mycket specialiserade inom ett smalt forskningsfält. Men vi kastar oss rakt in i lektion 1. Och eh, den då handlar om referenshantering och röstseparering. Först något om referenshanterare. Varför ska man använda en referenshanterare egentligen? Ja, För det första så sparar man mycket tid. Eh, man kommer också att göra mycket mer korrekta referenser. Eh, och sedan så då över eh, sina studier och i sin forskning så får man bygger man sakta men säkert upp ett bibliotek då, som man kan organisera. Även läsandet då, inte bara när man eh, refererar. Det finns många olika mjukvaror för referenshanterare. Man måste inte använda referenshanterare, men eh, det är ett varmt tips mig, från eh, min sida. Eh, men det finns alla möjliga typer och jag tänker inte göra reklam för någon specifik eh, mjukvara här även om jag själv eh, använder mig av Zotero i den här eh, demon. Då. Men de flesta referenshanterare fungerar på ett liknande sätt. Hur gör man då när man använder en referenshanterare? Ja, egentligen så är det samma process för alla mjukvaror. Man lägger till källor, man hittar källor på bibliotekskataloger, vetenskapliga tidskrifter, eh, online sökmotorer och så vidare. Man lägger till dem i sitt bibliotek, man ordnar dem på något sätt och sedan så exporterar man dem till en, en lämplig referensstil eller ett, referen, ett lämpligt for, format. Um, det här kan vi mycket enkelt uh, visa. Här har vi Zotero som är en utav flera olika referenshanterare. Och uh, i ett sånt här, uh, här har jag en mängd olika uh, referenser. Uh, och jag har ordnat dem i olika eh, kataloger. Och eh, Det man då enkelt gör i sin referenshanterare är att när man väl har byggt upp ett sånt här bibliotek eh, så kan man då gå in och eh, säga att här har vi några eh, saker till min eh, referenslista. De, låt säga de här böckerna eller artiklarna. Och sedan då så kan man exportera detta, create bibliography här, till någon form av referenslista då, som man har i sin, i sin bibliografi eller referenslista i det man har skrivit. I det här fallet då så ser den ut så här i APA, men man kan också då välja andra typer av referensstilar. Och det här hjälper då till att både så att säga sortera Eh, alfabetiskt, eh, a b c d e f g h i k o och så vidare. Eh, och också att få med alla punkter och kommatecken och så vidare. Givetvis måste man alltid dubbelkolla här. Det, eh, en, en referenshanterare blir inte mer exakt än det som man har lagt till i referenshanteraren. Så givetvis behövs det en, en, en manuell koll. Men sen kan man då bara kopiera detta och klistra in det i det dokument som man använder sig utav. Så funkar en referenshanterare i dess mest grundläggande funktionalitet. Sen så finns det tusen olika funktioner i de här då. Okej. Okay. Um, varför ska man då uh, referera i en text? Ska vi se om vi kommer fram till den. Varför ska man referera? Jo, man ska referera eftersom, för det första, det måste vara tydligt vilka tidigare arbeten du bygger på. Oavsett vilken akademisk text som du skriver i princip. Så, och det här tydlighetskriteriet har då eh, många olika funktioner. Eh, en sån funktion är att det måste framgå vad som är dina tankar och andra personers tankar. Detta för att vi ska kunna, man ska kunna, så att säga, värdera det kunskapsbidrag som du gör i din artikel i jämförelse med forskning som du bygger på tidigare. Om det är otydligt vad som är dina idéer, dina resultat och andras resultat så är det omöjligt att bedöma om det här är bra eller dåligt eller överhuvudtaget är ett kunskapsuppdrag eller bara ett återanvändande av andra personers tankar och idéer. Um, I värsta fall, om man så att säga gör detta så otydligt att man börja framställa andras idéer, tankar och resultat som om de vore sina egna. Då börjar man riskera plagiat och i vissa fall vetenskaplig oredlighet. Därför så är det här ett måste i fetstil. Den tredje punkten här, en service till läsaren. Den är kanske inte ett måste, men man, allting måste inte vara ett måste här i livet för att det ska vara användbart. Det är att man gör någonting som en service till en läsare. För ofta när man läser vetenskaplig litteratur så använder man sig utav referenslistor och citat och referenser inne i brödtexten för att skapa en förståelse och för att kunna ta sig vidare sen. Från det som du har skrivit till det som du baserar dig på. Ofta så läser man så att säga vetenskaplig litteratur med ena ögat på en referenslista och andra ögat i brödtexten om man säger så. Och därför så är det en väldigt fin service till läsaren att peka på var någonstans läsaren kan hitta den här litteraturen som man bygger på. Nu kommer vi till fenomenet röstseparering. Vi är med på referenser och så vidare. Vi ska hänvisa till böcker och artiklar och webbsidor och sånt som vi har baserat det på. Och... Eh, men... När vi väl kommer till själva brödtexten så innehåller den mer än bara en, en liten fotnot eller en liten referens på slutet. Utan refererar gör man väldigt ofta utan att det bara är en referens. Och eh, här har jag tagit ett exempel på en text som, eh, som jag har skrivit i ett annat sammanhang. Och eh, den eh, lyder så här som ni kan läsa då. Enligt Sorgenvrei kan man följa en vändning hos Linné i förhållande till samerna som ursprungsbefolkning. Sen alltså kommer det innehåll här. Eh, och, eh, sedan på slutet så kommer det en referens till en essä skriven av eh, forskaren eh, Simon Sorgenfrei. Eh, vi ser här också att eh, här har vi ett nytt stycke som bär med enligt och eh, det blir ett nytt stycke efter detta, vilket gör att vi får ett stycke här med referenser eh, som vi kan analysera i termer av röstseparering. Vem säger vad? om vad och så vidare. Om vi gör så här på den här texten så kan vi då hitta på vilket sätt som den här texten innehåller olika röster. För det första då så inleds stycket med enligt Sorgenfrei. Då säger vi till läsaren enligt Sorgenfrei. Det är inte då enligt mig, jag står som författare till texten i det här fallet då, mitt namn står på titelsidan kanske. Så då har jag markerat att det är inte jag som har kommit fram till detta som nu följer här efter. Utan det är någon annan som har kommit fram till detta. Sorgenfrei. Så enligt Sorgenfrei så fortsätter den här meningen. Kan man följa en vändning hos Linné? Detta är då Carl von Linné. Och, eh, så det här betyder då att Sorgenfrei har gjort en tolkning, Linné lever ju inte längre, men har gjort en tolkning och det som blir så att säga det här gulmarkerade i texten är att sorgen Frey i sin tur skriver om vad Linné gjorde och vad han tänkte och så vidare på 1700-talet. Så det finns så att säga tre nivåer utav röster i detta. Å ena sidan så är det min röst, det är jag som har valt att skriva om detta, det är jag som har valt att skriva det här stycket. Sedan så har jag då valt att låta Sorgenfrei komma till tals och vad Sorgenfrei gör i sin analys är att han tolkar och läser vad Linné i sin tur tänkte. Okej, okay, så då fortsätter den här då. Kan man följa en vändning hos Linné i förhållande till samerna som ursprungsbefolkning? Till en början redovisade han, hänvisar till Linné, sina möten med samerna i enlighet med 1700-talets stereotypa föreställningar till den grad att han, hänvisar tillbaka, var rädd att ens närma sig dem. Men ju längre resan gick och desto mer skiftade hans negativa syn till en positiv. Linné började se en naturnära och autentisk livsstil hos samerna som han i ett senare verk, Dieta Naturalis, här är också en slags referens, som förvisso då inte innehåller en specifik utgåva och så vidare, men eh, det är en referens till ett verk som inte förekommer i den här texten, annat än som någonting som nämns i förbifarten då beskrev han som överlägsen till förment civiliserade europeiska statspons. Detta fick även Linné att bryta med sin samtidssyn- på nybyggande och kolonisering och kan uppmärksamma det lidande som samerna måste genomgå. Parentes, Sorgenfrei, kommatecken, 2022. Och detta då, den här fulla referensen till den här scen- eh, hittar vi sen i, i litteraturlistan. Det här är ett exempel på hur man eh, kan försöka att tänka om det man skriver för att förtydliga rösterna som man så att säga låter komma till tals i sin text. Här blir det tydligt att det inte är jag som har eh, gjort den här analysen av eh, Linné. Hela det här stycket är omkapslat av Sorgenfrei och Sorgenfrei. Så jag ger en referens till en annan persons arbete. Och det är också, hyfsat tydligt i alla fall, att det är inte det att Sorgenfrei har gjort en vändning här, utan Sorgenfrei menar att det är just Linné, En ytterligare en person i det här, som har gjort olika saker, tänkt olika saker eh, och så vidare. Ska vi övergå till att se lite mera i praktiken hur man kan göra genom att eh, när ni sen då eh, skriver akademiskt så eh, kommer ni sitta i eh, någon form av ordbehandlingsprogram, det finns många ordbehandlingsprogram, många har sina för och nackdelar. Här använder jag bara det som Göteborgs universitet förser mig med. Så när man skriver, så låt säga då att i mitt fall, eftersom jag undervisar i vetenskapsteori, så kan jag ha ställt en fråga till mina studenter som lyder, vad sa Karl Popper om metafysiken? Och då, om jag då ska svara på den här frågan, så kanske jag skriver så här. Popper argumenterade i The Logic of Scientific Discovery, Popper, 2002. Att metafysiken inte skulle begränsas av en strikt falsifierbarhet. Men detta menade han... Okej, okay, så då kan vi börja markera här. Vad är, vem är det som kommer till tal? så här? Popper säger någonting. Och här fortsätter vi då med Popper. Och här har vi en referens till en specifik bok eh, som vi också kan markera lite sådär i rött. Um, sådär gör vi. Um, och sen då, eh, okej, okay. så här har vi någonting. Popper argumenterade någonting. Och här har vi då sagt i det här verket. Om vi sen då vill gå in och citera eh, direkt Popper, så har jag tagit ett citat ur den här boken. Som jag tar och lägger upp här lite. För att vi ska markera ett direkt citat. Här börjar jag med att göra någon form av referat bara. Där jag säger att det här är huvudpoängen enligt mig. Sen kan jag då ta och lägga in ett citat. Och då får vi då ett exempel lyder. And it is precisely over the problem of induction that this is a attempt to solve the problem of demarcation comes to grief. Positivists, in their anxiety to annihilate metaphysics, annihilate natural science along with it. Det här kanske jag tycker då är ett bra exempel på när Popper i sin egna ord säger detta. Jag har två stycken sett här. Jag hänvisar fortfarande till Popper. Um, efter detta så kan jag ju följa upp detta eh, citatet och, och, och stoppa in min egen röst i det här då. Och då är det ganska bra att eh, börja på ett nytt stycke och skriva någonting i stil med Jag anser att denna gränsdragning mellan vetenskap och fysik är giltig. Jag hittar bara på här nu. Eh, och fortsätta skriva. Och eh, då har jag med hjälp av den här markören bytt röst. Popper argumenterade någonting. Här har vi hans röst i första, eh, första instans eh, med tanke på att det här är så som han skrev. Även om det han skrev det på tyska först då skrev han kom, översattes det till engelska sen i den här utgåvan. Och sedan så byter jag röst till jag. Jag kanske till och med ska göra den här i, i en annan färg, grön. Jag anser att denna gränsdragning mellan fysik är giltig. Vetenskap och fysik. Vetenskap och metafysik ska det ju vara. Man får inte blanda ihop de två. Låt säga då att jag ytterligare vill stoppa in en ny röst. Okej, okay. gör ett nytt stycke. Nya stycken är alltid bra för att när vi ska byta röst. Eh, och här hade jag antecknat någonting vid tidigare tillfälle. Så om jag nu gör ett nytt stycke. Så kan jag börja så här. Detta liknar, Okej. Okay, så detta då hänvisar till gränsdragningen mellan metafysik och giltig. Det är kanske inte alltid så tydligt här nu eftersom vi har två röster. Så den eh, gränsdragning som Popper gör ovan. Aven, ovan. Då har vi satt in popper. Men så fortsätter vi. liknande den uppdelning som Reichenbach gjorde mellan vad han kallade för Context of Discovery och Context of Justification. Till exempel menade han att den svenska fysikern, här har jag bara hittat på någonting då, eh, Lisa Svensson, eh, kunde tänka nytt och innovativt, men inte bara saker som hon hittade på, utan bara genom att basera sig på tidigare kunskaper och resultat. Okay. Vi tar bort exemplet eh, så länge. Här så har vi stoppat in en tredje, så att säga, person. Reichenbach, 1938. Och på det här sättet så har vi då tre röster i en text som Dels eh, vi gör tydliga genom att sätta in den här typen av referenser i brödtext. Som sedan då, längst ner ska jag ha någon liten referenslista här som vi kan eh, flytta upp så att det blir tydligare. Som jag dels då, sedan i sin tur hänvisar ner hit. Popper 2002, Popper 2002, hänvisar ner hit. Och här, på det här sättet kan jag hitta den här källan. Eh, Reichenbach 1938 har vi här nere. Och dessutom då har jag lagt till min egen röst. Jag anser, eh, och här på något sätt så kombinerar jag två röster. Det som Popper sa liknar det som Reichenbach sa. Så på så sätt kan vi bara genom att betrakta akademiskt skrivande på sin grund, mest grundläggande nivå. Jag skriver någonting och jag tar in andra röster i det. Så kan vi också börja Eh, skriva analytiskt. Vi kan börja jämföra idéer, verk, resultat med varandra och vi kan stoppa in oss själva som kommentatorer, vidareutvecklare eller kritiker utav de här. Så länge vi är tydliga med vem som säger vad så eh, blir det akademiska skrivandet mycket lättare.